upprepningarna. Den som således upprepar sig är enligt den anda som ligger i detta brevet, och det som är Johannes mening, det är Kristus själv. Han upprepar sig ständigt. Det som här talas om kommer åter från början till slutet. Det är uttryckena i begynnelsen. Och det är skaparen. Det är frälsaren. Det är ljuset, livet och sanningen. Det är kärleken. Det är att födas av Gud. Att Gud har älskat och givit oss sin kärlek. Och den kärleken, inte vår egen, för vi har den, måste ju gå ut och visa sig i det som här kallas kärleken till bröderna. Det nya budet, som är ett gammalt bud och som är ifrån begynnelsen. Och det ordet om denna världen och diabolos och det att vara på samma sätt född av diabolos, det hela det läge i vilket man befinner sig. Det som man skriver till, det är i denna världen som är i den ondes våld. Men det har, som Paulus säger, blivit befriade, uttagna ur mörkrets välde och försatt i kärlekens rike, Guds sons rike. Dessa upprepningar kännetecknar således första Johannesbrevet. Och det är Kristus själv som den gudomlige skulden till. Om man nu betraktar skriften så som den är betraktad i Nya Testamentet, alltså som helig skrift, av Gud ingiven och av Gud given, så som en gåva, denna skriften. Och ser efter hur det är med detta, med upprepningar. Är det bara första Johannesbrevet där vi möter upprepningar? Nej, det är kännetecknet för skriften överhuvudtaget, att samma sak upprepas och varieras. Detta om skapelsen. Det följer med ifrån första kapitlet Gamla testamentet till det sista. Samma är det med Guds förvärmande. Och med erinringen om det djupa fördärvet. Det är således ett ständigt inskärpande. Vad ska nu denna upprepning känna till? Ja, först då skulle det vara att konstatera, när man har, att man konstaterar att upprepningen hör till
skriftens väsen så som helig skrift. Om vi tar ut någon särskild bok i Gamla testamentet, så som nu en motsvarighet till detta Johannesbrevet, där man möter ständiga upprepningar och variationer, så är det väl klart att passar mycket bra att peka på Psaltaren, de 150 psalmerna. Det är väl uppenbart att det är ständiga upprepningar. Så olika och så rikt facetterade, det sig som är moderna ordet, som psalmerna är då, så är det dock på andra sidan så besläktade genom att det är samma tema som återkommer. Och det finns i varje psalm. Det är glädje och det är jubel och det är tack och det är lovsång och det är pris till Gud för förundran över hans storhet och hans mäktiga gärningar, hans underbara verk. Hur många gånger förekommer inte ordet till exempel Nifle Åsäkra, dina underbara verk. Ska jag förtälja, som vi har här också i morgonsalmen. Och det är upprepning av skildringen av människans nöd, av fienderna, utav olyckan, utav fördärvet och utav nöden. Det är ständig upprepning av detta, hur man just den som är mitt i nöden upplever och priser. Om man sjunger, om man spelar. Och det är också att dessa psalmer har ju upprepats sedan i läsning och bön genom tiderna. Man kan ju säga praktiskt taget över hela jordens yta. I den israeliska och judiska församlingen och i de kristna församlingarna, alla som har blivit gripna och kommit in i det. De har läst psalmerna. Och vad är då upprepningen? Blir det här, det blir ett mysterium. Det hör ihop med det gudomliga mysteriet som är från begynnelsen. Så verkar Gud. Och vi behöver denna upprepning. Den som har börjat att läsa psalmen, eller det hos dem det är levande, den blir ju inte upprepningen en irritation. Det blir ingenting som är konstigt. Ingen som skulle önska att göra om psalmerna som han sa samma sak bara en gång och dra ihop det till ett koncentrat där det inte fanns någon upprepning. Utan man upprepar ju att upprepningen hör till
det andliga livets väsen och hör ihop med evigheten, med själva livet. Det är med detta mysterium, således som det är med mysteriet överhuvudtaget, att man begriper det ju inte. Man förstår det inte. Men man har det och lever i det. Anden upprepar sig alltid. Det är således något som i själva verket återspeglar det inre livet, Gud. Den bild som vi får i psalmerna, den är naturligtvis för en nyktert betraktelsesätt högst löjlig. Där är ju denna stora änglaskara ute i den himmelska världen som håller på i evighet och säga helig, helig, helig. Och det upprepas alltså i det oändliga. Men den som har fått det, som har fått vara med i den avglans utav den himmelska gudstjänsten som den jordiska gudstjänsten är, de uppfattar ju, upplever detta på något helt annat sätt. Det är en upprepning utav något som ständigt blir nytt, och det är ju upprepningen som man lever utav. Ungefär som man säger att människan andas. Skulle man göra så att man skulle ta bara ett andetag och sen vore det gjort. Sen visste man ju vad det vore. Nej, själva livet hör ju att man andas ständigt. Därpå beror det. Och det, anden är ju, andningen är ju just det som är använt som ett bild för det andliga livet. Pneuma. Luften, vilket vi av vilken är beroende. Jag kunde naturligtvis säga det till slut, som inte tas på bandet. När man lever i de teologiska studierna, jag är ju som vet har inte kunnat undgå att få det intrycket att därför spiller vi i den. Och således är inte Johannesbrevets upprepningar annat än det som hör tillsammans med det liv i vilket han lever och det som han vill säga. Det måste upprepas, och det som läser det, har läst det många gånger, de är tacksamma för att det upprepas. Det kan aldrig upprepas för mycket.